Att sälja nakenbilder och klipp på nätet är ett smidigt sätt att tjäna pengar. 3, 2, 1, gå. Jag tänker så här, det beror på vad man ser som smidigt. Ja. Jag tycker inte det finns någonting egentligen som är smidigt med det. Sen kan jag säga att jag har inte tjänat så mycket pengar på någonting för så lite tid jag lägger på det. Men jag vet ju också att det kommer en jävla massa jobb med det. Det är väldigt mycket så här, vad ska man säga, kundkontakt. Det är väldigt mycket prata med, skriva med, men det är verkligen inte så lätt som folk tror. Jag kan göra en video på typ 10 minuter som jag tar om 5 gånger. Och då har det gått en timme liksom. Bara 1 minut video tar lång tid för det är så här inspelning och sen så ska allt vara rätt och kameran och ljuset och det och vinkel bla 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 bla. Alltså, och så sminket innan. Ja, exakt, sminket innan och sen klippen det är exakt det. Och sen måste man veta vad personen vill ha specifikt. För mig personligen i alla fall så tror jag att det hade varit väldigt privilegierat för mig att säga att det inte är smidigt om man jämför med andra yrken, för att det är det. Jag kan sätta mina egna arbetstider, jag jobbar hemifrån. Jag tjänar mycket per timme jag lägger ner på det. Sen såklart så är det ju väldigt mycket tur. Alla har inte så mycket tur. Jag vet också om att jag är privilegierad för att jag är någorlunda konventionellt attraktiv. Liksom, och då har du redan ett försteg där. Jag är en cis-kvinna, jag har ett försteg där. Så det hade varit väldigt svårt för mig att säga att det inte är det. Trots allt det stigma som man får möta. Alltså jag ställde mig mest där för att det är så här, alltså smidigt är liksom kanske inte. Det kan gå fort och det kan gå långsamt beroende på vad du har för content och vad du har för följare eller köpare och sånt här. Men samtidigt så ställer jag mig här för att PTSD och allt som kommer med det liksom, när man hamnar i en sån utsatt situation när jag inte hade något annat val än att sälja min kropp för att ha råd med hyran, och då blev det liksom, det var inte ett frivilligt val jag gjorde, och nu min psykiska hälsa har liksom kraschat i backen. Och då var det aldrig ett smidigt sätt. Det var aldrig ett bra sätt att tjäna pengar på. Och jag tycker också att det är viktigt att påpeka att liksom den genomsnittliga inkomsten som användare på OnlyFans tjänar är $180 i månaden. Vilket är alltså ungefär 2000 kronor. Det är mindre än en existensminimum. Nästa påstående. Synen på min egen kropp har förändrats av att sälja bilder och klipp. 3, 2, 1, gå. Om man jobbar i en bransch där ens kropp står helt i fokus och man är väldigt, väldigt aware. Man måste bli väldigt aware. Om man inte är det så säljer man inte. För man måste veta exakt varenda liten hur man ska vara, hur man ska se ut. Så jag tror att när man blir överdrivet medveten om sin kropp så är det väldigt otroligt att det inte påverkar ens självbild eller ens syn på ens kropp eller så. Alltså från början så började jag med det på grund av att jag redan hade en skev självbild och tyckte väl liksom inte att men jag såg väl mig själv mer som ett objekt, eller jag såg min kropp mer som ett objekt, och började då inse att jag kan faktiskt tjäna pengar på det här objektet som jag ändå inte tycker om. Men jag skulle ändå säga att själva säljandet har bidragit till en ännu mer skev självbild än vad jag hade innan. Jag tänker ändå att sälja bilder och filmer var för mig en väldigt tydlig del av liksom processen inför att jag senare började träffa andra. Så lite oavsett så tror jag att det har påverkat bilden av min kropp. Och jag upplever att den har påverkat den på samma sätt som du har varit inne på. Att man ser sig själv lite som ett objekt som kan utnyttjas. För mig är det precis tvärtom. Jag hade börjat med sexarbete när jag var 18 och sen så några månader senare så var jag med om ett övergrepp. Och just att hitta tillbaks till mig själv och att inte se mig själv och min kropp där övergreppet fick mig att se på mig själv. Att hitta tillbaks till att vara säker och känna mig trygg i min kropp och att må bra i min kropp. Det hjälpte mitt sexarbete med något enormt. Och som sagt, vad som ni har tagit upp innan, jag tror att det är ju väldigt svårt att reda ut vad som är på grund av vad. Jag får alltid väldigt mycket komplimanger, och även om man så här kan stänga ute det någorlunda och liksom så här, man ska tänka på sig själv och hur man ser sig själv, så blir man ju såklart påverkad om man dag in och dag ut hör någonting positivt om en själv. Liksom. Min upplevelse av kommersiell sexuell exploatering som jag kallar det för. Ja, precis. Att jag har liksom fått höra under hela min uppväxt att jag är en slyna, att jag är en slampa, att jag är äcklig, att jag är till för att använda. Så får man höra det varje dag så fastnar ju det också i ens självbild. Ja. Precis. Så upplevelsen där kan ju verkligen skilja sig åt. Ja, det är det jag menar med att jag är väldigt privilegierad i att ha en positiv syn på det. Liksom.
Alltså, en grej som jag tänker väldigt mycket på, alltså, när man säljer bilder och videos och sånt här, man får väldigt mycket komplimanger, man får höra liksom hur snygg man är och hur fin rumpa man har och jada jada jada. Men alltså, den typen av komplimanger hjälper inte riktigt min självbild när jag liksom får höra det från så här 50-åriga gubbar typ. Får jag höra det från någon som jag typ dejtar eller så här, som säger att men gud vad vacker du är, då alltså ändras ju min självbild till det bättre. Men att få höra från liksom folk som köper mina bilder, det gör inte min självbild bättre på det sättet. Jag tänker vare sig det är bra eller dåligt. Nästa påstående. Okej. Det var inte jag den här gången. Jag har ångrat något jag har gjort på en bild eller video som jag har sålt. 3, 2, 1, gå. Alltså jag personligen har inte gjort det. För att jag kollade igenom mina bilder och videos typ 100 gånger innan jag bestämmer mig för okej, jag lägger ut det här eller jag skickar det här. Så att jag inte ska ångra mig. Har man förståelse för att allting man gör på internet alltid kommer ligga på internet, så antingen så når man en point där man lär sig att inte bry sig om det, eller så får man bara liksom, kanske som du gör, kolla igenom det en extra gång. Alltså jag kände, jag blev väldigt ensam här borta. Men jag kände typ att alltså, från början så hade jag liksom en gräns att men det är bara det här jag gör. Och sen så har den här gränsen liksom flyttats lite ju mer pengar jag har insett att jag kan tjäna. För att mitt syfte från början med att sälja mig, det var enbart pengarna. Och då gjorde det att om en person erbjöd mig mer pengar för att visa någonting som jag egentligen inte var bekväm med, då gjorde jag det ändå. Så att jag har liksom visat saker och jag har gjort saker som jag egentligen inte liksom ville. Det är ju det här med att gränsen tänds ut lite för att man kan tjäna mer på det och för att på något sätt också att man gör sig själv mer bekväm med det för att man behöver det. Och jag tror att om man börjar tidigt så tror jag att det är mycket större risk för att det slutar med att man någon gång liksom postar eller gör någonting som man kanske inte var bekväm med. För att jag tror att det är lättare att folk ser att de kan tänja på ens gränser, och jag tror också att det är lättare att man själv pushar på sina gränser. Jag blir tillfrågad om någonting och jag bara nej, jag kommer inte göra det. Och sen blir jag tillfrågad om några till och då inser jag att fast då kan jag tjäna pengar av alla de här. Alltså det har blivit lite sådana situationer att jag gör en grej mot en person och då kan jag göra det till flera och så kan jag tjäna mer pengar på det så sätt. Men så ser jag också på det. Det är också därför jag står på nej. För det är så här, jag delar väldigt många erfarenheter med dig. Men sen är det också så här, jag ser mig själv ändå som att jag har haft relativt tur i människor jag har runt om mig som jag kan prata med. Och att jag också har haft koll på vad jag har gett mig in på. För jag började inte allt för ung. Den främsta anledningen till att jag liksom inte ångrar det jag gjorde är för att jag egentligen inte tycker att det var jag som gjorde någonting fel. Sen så är det ju så att jag idag går i liksom traumabehandling, har PTSD och jag har gått igenom en massa rättsprocesser på grund av det jag har varit med om. Och det är klart att jag inte tycker att det är asfett och nice. Men jag kan känna att det är inte jag som ska ångra de handlingarna, utan det är någon annan som det ansvaret ligger hos. Så därför står jag på den här nej-sidan. Från början så tänkte jag bara okej, jag ska inte göra någonting helt naket. Jag ska bara göra med typ så här underkläder på. Men sen så kom ju det här efterfrågan, bara kan du skicka helt naket så betalar jag så här mycket. Och då blir man lite så här bara, men kanske bara den här gången. Fast sen blir jag väldigt obekväm och säger liksom, jag är inte bekväm med det här, jag vill inte göra det här. Och då blockar jag personen. Sättet jag hanterade på är väl typ att jag pratar mycket med mig själv. Alltså väldigt så här, okej, men är du okej med det här? Typ, vad tycker jag om det här? Det jag gör nu, alltså jag gör inte bara saker för jag tänker pengarna. Och om jag får den här pengakänslan, bara pengar, så mycket typ. Så går jag tillbaka lite och okej, men är det värt det? Vill jag göra det? Jag har liksom en hel process innan jag lägger ut någonting. På internet generellt och med människor i livet generellt så måste man vara... Nästa påstående. Jättehård! Att sälja bilder och klipp på nätet gör steget till att sälja sex kortare. 3, 2, 1, gå. Jag vill typ stå så. Ja, alltså jag ställde mig här för att jag har själv hamnat i prostitutionen på grund av att jag började med att sälja bilder. Jag skulle säga att säljandet av nakenbilder är absolut en inkörsport till prostitution. Det finns väldigt tydliga... Alltså min personliga åsikt är ju att jag själv har ju ändå en slags gräns. Men jag vet ju också att jag har ett val och det är jättemånga som inte har ett val. Jag håller inte med om att det är en inkörsport överhuvudtaget. För att jag tror att det mer handlar om
att du är mer trolig som person att antingen om du har sexarbete generellt som ett självskadebeteende, att vara samma person som sen också eskalerar i det självskadebeteendet till att då göra träffar. Eller om du har att sälja bilder som ett frivilligt sexarbetande. Då tror jag mer att det är troligt att du är samma personlighetstyp som väljer att dra sig till det. Om du sexarbetar för att det är ett självskadebeteende till exempel, då tror jag också att det är mer troligt att det eskalerar till att träffa för att det är varför du gör sexarbete från första början. Och inte att det är att det ena leder till det andra. Jag håller inte med. Men jag förstår Men du vad förstår. du tänker. Det känns som ett väldigt privilegierat sätt att se på det, lite. Det håller jag inte med om att det är. För jag känner, alltså från ens personliga perspektiv, ja. Men det finns kopplingar att dra mellan att sälja bilder och det här med att även fast man är väldigt stark i person och kan vara så här, men nej, jag gör inte det här, så dras ändå gränsen på något sätt för väldigt många till slut. För mig var det aldrig ett jobb. Det har aldrig någonsin varit ett arbete. Liksom. Det har inte, alltså visst, jag har kunnat tjäna pengar på det, men vad gjorde det med min psykiska hälsa egentligen? Alltså ingenting som kan jämföras med att gå till Arbetsförmedlingen och skaffa ett jobb via dem. Liksom. Det finns ju såklart de som uppenbarligen väljer att göra det här, men det är en väldigt liten minoritet, tror jag. Alltså, jag tror att de som hamnar i det på grund av till exempel ekonomiska eller sociala eller psykiska anledningar, det är liksom många fler som hamnar där ofrivilligt än frivilligt. Det är fastslaget i forskning att framförallt om barn och unga att det är en inkörsport in i prostitution. Att prostitution ofta börjar med att barn först groomas på internet, får ersättning för att skicka någon lättare bild och senare eskalerar det då till att man får ersättning för träffar. Nästa påstående. Det är feministiskt att själv kunna välja att tjäna pengar på sin kropp. 3, 2, 1, gå. Alltså, när det kommer till min egna del så kan jag känna att jag har blivit mycket mer bekväm med min sexualitet och så. Men jag tycker inte nödvändigtvis att det är feministiskt. Jag tror att det är bra att kvinnor får visa sin sexualitet mer, och det blir ju oftast ur ett perspektiv som är lite mer riktat mot kvinnor när det är kvinnan själv som bestämmer vad hon producerar. När jag tänker typ på hur mycket det påverkar kvinnor, det är ju både bra och dåligt i och för sig. Jag kanske ska stå på delvis jag. Om det är bra. Jag vill att kvinnor ska kunna få göra vad de vill, men samtidigt köpa bilder är väldigt objektifierande. Den bilden vi ger av sexualitet är ju också väldigt, alltså det är verkligen inriktat på the male gaze. Alltså det kan man inte ignorera. Alltså att det finns en plattform som OnlyFans där man kan nå ut till jättemånga köpare kommer liksom alltid att leda till, tror jag, att det utnyttjas av människohandlare, men också att den fattigaste gruppen kvinnor till slut hamnar där. En handling är inte feministisk bara för att den som utför handlingen råkar vara feminist. Men jag tycker samtidigt, gör man det av egen vilja och för att man själv vill det, för att man själv är stolt över sin kropp och har inga problem med att visa upp det, så då tycker jag absolut det är väl feministiskt. Får jag lägga till Ingrid? Nästa påstående. Jag är rädd att mina bilder och klipp sprids utanför sidan där jag säljer dem. 3, 2, 1, gå. Det är väl klart att man alltid kommer ha, eftersom att det är så tabubelagt och för att det finns så mycket skam kring sexarbete eller till att sälja bilder och videos. Det är klart att man kommer få en reaktion om det kommer ut och man liksom videos läcker och så. Jag är inte rädd för att mina bilder sprids för att folk ska se min kropp, så det kan jag inte bry mig mindre om. Bara enjoy. Samma. Men att sen typ såhär, folk får fel syn av en för att det är så pass tabubelagt. Liksom. Det är riktigt. Ja, exakt. Men grejen är också att jag är inte den personen som jag är när jag säljer. Jag är en helt annan person. Jag har en persona för den jag säljer och jag är inte den personen. Det är skådespel. Precis. Ja. Men det är också ganska intressant att det liksom krävs att man behöver vara en annan person. Eller liksom varför finns det behovet av att man ska heta ett annat namn och ha en helt annan personlighet än den vanliga? Det finns ju liksom inte i andra typer av arbeten. Över åren så har jag fått väldigt många, speciellt unga tjejer, som skriver till mig och frågar innan de tänker börja med sexarbete. Och då frågar de så här: hur kan jag vara anonym? Om jag sätter ett annat namn, kommer jag göra så här? Och då säger jag alltid samma sak till dem, att det spelar ingen roll vad du gör. Folk kommer alltid hitta det ändå.
För att allting på internet kommer alltid hitta till fel person. Det spelar ingen roll hur mycket du försöker dölja eller inte. Liksom. Jag säger alltid att har du valet att välja något annat, välj något annat om du inte är 150% bekväm med att din mamma, din bror, din syster, alla kommer få reda på det, alla kommer veta det. Så är det alltid. Jag känner många personer som har fått sina bilder spridda och sen har blivit stalkade av olika personer. Eller som har fått sina bilder spridda och blivit av med jobbet. Ja, alltså, jag har ju liksom ett helt annat yrke idag. En av mina största rädslor är liksom att någon av kunderna på mitt jobb ska liksom känna igen mig eller ha sett mig alltså på en bild någonstans. Men sen har jag också varit med om flera gånger på typ datingappar att killar har så här, det är du. Och det är lika jävla creepy varenda jävla gång. Och alltså den känslan när någon skickar en printscreen och man bara, det där är min kropp. Alltså den känslan och den rädslan. Och de gör är det för att få en att skämmas också. Det är det som är det fula. De gör det för att få en att skämmas. Och liksom den känslan är så jobbig. Och jag tycker verkligen att en viktig del i att liksom bryta hela det här är att just det här med att lägga skulden där den här hemma. Vi har liksom ingenting att skämmas över för att våra bilder ligger ute på internet. Nej. Utan det är andra som har någonting att skämmas över för att de hotar oss eller vill försöka få oss att skämmas när de skickar bilderna till oss. Eller för att de har köpt bilder. Ansvaret ligger hos köparen. Exakt. Ja. Vi har absolut ingen skuld att bära. Liksom. Det är just som du säger väldigt viktigt att lägga skulden där den hör hemma. Sen dock samtidigt så tror jag att jag är väldigt tråkig i min syn att alla de här negativa konsekvenserna som kommer från samhället och allt så här liksom, jag räknar alltid med dem och att det kommer hända och att det kommer hända alla just därför att Tack. världen är hemsk. Det var alla påståenden.